Ska vi ta och hålla på lite tillämpningar på potensfunktioner och exponentialfunktioner. Och då behöver vi hålla koll på formeln här, eller formlerna, där vi har potensfunktionen y är lika med c gånger x upphöjt a. Och exponentialfunktion y är lika med c gånger a upphöjt x. Det här är ju samma sak egentligen. Det vill säga att de står för samma sak. Y är det nya. C är det gamla. A är förändringsfaktorn för det mesta. Och X är tiden. Så på här, det är ju samma sak. Y nya, C gamla. Men här är ju X där nere och då är det förändringsfaktorn. Och A är tiden. Så de sitter ju på samma ställe, det är lite olika bokstäver bara. Så har vi koll på det, då ska vi försöka lösa tre stycken exempel här, lite lästal. Ett företag har som mål att höja värdet på sin export från 400 till 100 000 miljoner kronor på 8 år. Med hur många procent ska exporten höjas? Ja, okej. Okay. Y är lika med C gånger, sen vad som är X och vad som är A, det spelar ingen roll så länge. Vi säger att vi sätter upp den där. Y är det nya. Det ska höjas till 1000 miljoner. Då skriver jag bara 1000. Jag behöver inte skriva ut nollorna. Är lika med C som var det gamla. 400. Gånger. A som är förändringsfaktorn. Det vill säga procenten. Det ska vi räkna ut. Så då kallar vi det för X. Upphöjt i hur många år det var. Det var 8 år. Så då har vi en sån där ekvation att lösa. I stort sett så behöver man ju ha räknare för att lösa de här. Alltså vi ska göra på några olika sätt. Om vi tänker att vi räknar för hand till att börja med. Så måste vi få x själv. Vi måste ju dela med 400 på båda sidor. 1000 delat till 400. Då skulle vi kunna stryka nollor. Och så tar vi 10 delat till 4. 2,5. Slår det på räknaren också. Det är lika med x upphöjt till 8. Ska man nu veta hur mycket x är. Då måste man ju ta 8:e roten ur 2,5. För att få x. Och det där kan vi ju inte i huvudet. Det måste vi slå. Så då går vi på fx. Alla möjliga rötter. 8:e roten ur 2,5. 1,121 tar vi. X är ungefär 1,121. Vilket innebär att 12,1% ska exporten höjas varje år. Det är som att räkna fram det. Andra varianten det är att vi ska lösa den där ekvationen. Vi kommer fram till att 1000 är lika med 400 gånger x upphöjt till 8. Då gör vi väl det enklaste. Har vi geogebra då löser vi väl. Lös. Så då skriver vi bara in lös. Sen 100 gånger x upphöjt i 8. Och då får vi lite konstiga saker här. Då vill vi ju så att vi tar 3 decimaler. Vill avrunda. Nu får vi minus också eftersom det är en jämn exponent. Men minus kan det ju inte vara. Utan det är ju plus så det är en falsk rot. Så borde skriva någonting om. Så det vi skriver är ju lös. 1000 är lika med 400 gånger x upphöjt till 8. Och då får vi 1,121. Vilket innebär 12,1%.
Så använd yogibrännan när man får använda, definitivt. Så sätta upp det är ju det som är det svåra egentligen här. Marcus köper en bil för 130 000. Värdeminskningen beräknas bli 16% per år. Hur länge dröjer det innan bilens värde sjunker till 50 000? Ja, samma som vanligt. Y är lika med C gånger A på x. Det nya är 50 000. Det är det det sjunker till. Lika med det gamla, 130 000. Gånger förändringsfaktorn. Ja, värdeminskning med 16%. Det betyder att förändringsfaktorn är 0,84. Upphöjt i många år och det var det vi skulle ta reda på. Så om vi börjar med att räkna fram det här nu. Så långt det går. Så ska vi dela med 130 000 på båda sidor. Så ska det bli. Och så stryker vi nollor. Och då blir det 5 delt i 13. Slå. Delat i 13. 0,385. 0,385 är lika med 0,84 upphöjt i x. Och nu när det är upphöjt i x står det logaritmer. Det vill säga vi sätter log på båda sidor. Vi kan ju använda båda varianterna eller med 10 upphöjt också om vi vill. Så sätter vi log på båda sidor och hamnar x framför. Om vi tar reda på x nu så delar vi med log 0,84 på båda. Så vi slår det. Det är vad det blir. Log, parentes, 0,385, parentes. Log, 0,84. Så 5,5 år ungefär. Så cirka 5,5 år tar det. Andra alternativet är ju att vi använder vår ekvation. Det vill säga att vi använder lös. Till 1000. 30 000. 0,84. Upphöjt x. Och så får vi något jättekonstigt. Så istället för det där, nu kan man ju göra ungefär, puff, få till det. Och då ser man att det blir ju en lös här. Så vi skulle kunna använda det kommandot på en gång. En lös. 50. Det slarvigt på det där själv och komma ihåg det. Det alltid går att lösa med avrunda. Gör man så där, då får man ju svaret avrundat på en gång. Så. Så då får vi samma text ungefär 5,5 år. Oj, vilken dålig femma. Så det var typiska e-uppgifter när man ska räkna ut tiden eller man ska räkna ut procenten. Sista varianten är en typisk C-uppgift skulle jag säga. Från det nationella provet. Och det här kommer ofta. Den här typen. Så vi har om tigrar. Vi får veta att år 2006 så fanns det 1411 tigrar. År 2018 fanns det 2967. Antag att tigrarna räknades i början av år 2006 och början av 2018. Anta även att den årliga procentuella förändringen av antalet tigrar var lika stor under tidsperioden och att förändringen fortsätter i samma takt.
Okej, så då behöver vi räkna ut procenten. Det vill säga, okej, y är lika med c gånger x upphöjt till a. Vi ska ta reda på x. Det vill säga, vet vi det nya? Ja, det vet vi. 29, 670. Gamla, 14, 11 gånger x upphöjt till a. Då vet vi hur många år. Det är 12 år däremellan. Så då har vi det där. Sen undrar jag någon, ja, bestäm vilket år tigrarna förväntas vara 5000. Ja, men det får vi inte reda på här. Nej, utan vi måste ju räkna fram procenten först. Så det där ska vi lösa först. Och det här är ju den del där man får ha räknare. Så vi gör den lätta varianten. Lös. Nej, ta en lös till och med. Vi tar och skriver in det där. Lös. Ja, 67 lika med 14,11 gånger x upphöjt i 12. Då får vi plus och minus och vi har en falsk rot och minus utan det är en ökning. Så 1,064. Skulle vi kunna ta fler decimaler om vi vill. Bara kolla hur det ser ut. Jag tar alla de där. 1,0639. X är ungefär 1,0639. Då har vi procenten. Det vill säga det ökar med 6,39% per år. Bestäm vilket år som tigrarnas antal förväntas vara 50 000. Nej, 5 000. Ja, då måste vi göra en ny sån här. Då vet vi att det nya ska vara 5 000. Det är lika med det gamla. Och det gamla kan man ju välja vilket som helst nu. Vi kan välja det som det där eller det där. Det beror på vilket år som är som startår. Vi tänker oss att vi tar det där som det gamla nu. Som sagt, man gör precis som man vill. Gånger, förändringsfaktor. Upphöjt till hur många år? Vi använder oss av en lös. Och får att x där är ungefär. Så. X. Och då får vi 8,4. Det innebär, vad ska vi svara nu? Bestäm vilket år som tigrarnas antal förväntas vara 5000. 8,4. Då plussar vi på 8 år. Till 2018. Vi kan räkna lite upp. 2018 plus 8,4 är lika med 2026,4. Vi räknade från början av året. Så i början av året har det ju inte hunnit blivit, men det kommer ju bli under år 2026. Så då skriver vi att det blir år 2026. Som tigrarnas antal kommer att bli 5000. Som sagt, det är typisk C-nivå. Där man först måste göra en uträkning. Och sen måste man göra en uträkning till. Med de siffrorna man har kommit fram till.